Hej på er och välkomna hey, hey. Till första resevloggen för Cypern. Idag så är det torsdag, klockan är runt 8. Jag åker med tåget till Köpenhamn med Ofelia vid 10. Och sen så flyger vi tidigt imorgon bitti. Och nu har jag packat det sista med hudvård och så. Ja, Kasper, jag ska åka iväg. Och nu är det dags att stänga väskan. Gisses. Då kör vi. Eller hade du lås på den här? Ja, det har du. Åh, lilla pojken. Ska du sköta dig när jag är iväg? När det bara är grabbvecka? Ja, är det pappavecka? Ja. Alltså, han är så stor. Ja, det är så stor. Ska du också sköta dig och inte bajsa ner dig som du brukar göra? You're on with that. Ja, nej, det här ska bli så spännande. Alltså, vi kommer ju behöva, vad heter det, övernatta på flygplatsen. Det blir en erfarenhet av sig, av vad säger man? Det blir en erfarenhet. Jag har verkligen på kattor överallt nu. För att vi är framme på Kastrup klockan 1 i natt. Och sen så kan vi börja checka in och sånt vid 5. Och lämna av väskor och gå igenom security. Och så flyger vi vid 7. Ja, nej, men alltså det här ska bli så kul. Alltså, det känns så sjukt att åka med en kompis. För några år sedan, alltså det här var inte på tal. Alltså jag vågade knappt åka hemifrån. Det är så sjukt, jag vågar inte åka kollektivt eller någonting. Alltså jag har verkligen ett hår i ögat. Ja, så att I've come a long way. Verkligen. Off we go. Har blivit 26. Det har inte varit mycket sömn den här natten. Nästan till inget. Men nu är vi vid gaten. Vi har kommit igenom och visat pass och allting. Och ja, nu är det bara att invänta att vi ska båda vid båda 6:15. Så har vi 4 timmar framför oss. Men vi är så taggade för att försöka få lite sömn. På flyget, men jag har så svårt att sova när det är liksom när det börjar bli dag liksom. Men ja. Det ser ju. Men vi är taggade. Och så ska det också sägas att vi i ögonblicket tankar flyget för att skyltet med säkerhetsbältet är tänt. Vi har våran rumsnyckel och nu är vi på väg upp till rummet. Det ska bli jättespännande att se hur det ser ut. Men alltså receptionen så var ju jättefin faktiskt. Ja, det såg väldigt fancy. I'm impressed. Då ångrar man nästan att man inte såg inklusive. Men alltså, du fan, alltså mina brallor är verkligen lökiga deluxe. 532. Ja, ska vi se. Nej, för långsamt.
vart det bär oss. Säga. Här var det ju ljust och fräscht. Men titta. Det var väl inte dåligt? Fint. Ska vi se här. Hur öppnar man här? Wow. Här kan man vara. Här kan man vara. Där är stranden. Vad fin utsikt jag har. Det är lite hav ju. Jag undrar ju vart de har... Men där är ju en supermarket. Jag ska slänga på mig någon... Något annat. Bytt till en kjol. Sandalerna är på. Och nu så ska vi dra till en supermarket som låg här. Precis tvärs över gatan. Så ska vi köpa vatten. Och jag ska köpa en solkräm. En Red Bull är trevligt. Ja, lite sånt här. Kanske något att äta på typ. För vi har ju inte ätit lunch eller så. Och sen så hade det varit trevligt att bada. För nu är vi äckliga. Men det är okej, det får man vara. Red Bull. Det var det. De hade ingen solkräm, de hade alltså ingenting att äta, de hade bara snacks och sånt. Bra föda. Vi har lite frysvack. Vi är nöjda och glada med mat i magen. Och nu så ska vi gå in på en annan supermarket här. Som vi inte gick förbi, men den var verkligen mitt emot. Jag fattar inte hur vi kunde ha missat den. Ja, här är ju solkräm. De har glassen. Nej, jag dör. Jag dör. Vart är den? Vart är den? Där är den. Nej. Det är den där supertwister. Nej, alltså det här gjorde min resa. Oj, här, den är mycket större än butiken. Oj, det är lite större än. Ja, det är lite annorlunda att vara två tjejer ute. Vad sjukt det är att de, alltså varenda man vi har träffat har flörtat. Ja, varit alltså övertrevliga, alltså på ett skumt sätt. Och typ så här, verkligen alla stannar ju bara när man går förbi. Alltså, bara, varsågod alla män. Och så här, de tutar på. Ja. De har satt på restaurangen. Oj, jo, men den ska vara jättegod, en gul Red Bull, den har jag provat. Den ska vara god. Här har vi ju en massa hår och grejer som oss. Det är ju kul, men här har vi ju för 17... Det var mycket billigare också. Ja. Varför handlar vi den här? Jag vet inte. Nu blir det 10:07. Vi var ute en sväng och köpte lite dricka till ikväll, lite snacks för att vi kommer bara vilja chilla på rummet för att vi har ju inte sovit något i natt, alltså, så här. Vi har försökt sova lite på planet så, men ja, vi har gått på väldigt lite sömn så att vi vill bara så här, ta det lugnt och sen så gå och lägga oss tidigt. Och ja, vi passade på att ta en liten bild när vi var ute och gick. Vi somnade verkligen båda två vid poolen. Det var inte meningen. Vi sa verkligen att vi ska inte somna för då kommer vi inte kunna somna i natt. Men vi slumrade till där en stund. Det var extremt trevligt ska jag säga.
Och vi ska kolla på Jeffrey Dahmer. Vi började ju kolla på den på tåget till Köpenhamn igår. Vi såg ju första avsnittet. Alltså en jättesjuk och spännande serie. Och det är just det att det är verklighetsbaserat. Alltså det är så sjukt. Ja. Så det ska vi kolla på. Vi har duschat av oss och sådär. Och bara gjort vår huvudrutin. Supermysigt. Klockan är verkligen typ 8 och vi ska faktiskt gå och lägga oss nu. Vi behöver sova. Ta nya tag imorgon. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på första vloggen. Ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den. Och så hörs vi helt enkelt i nästa vlogg. Hejdå!